Hej, välkommen till Börslunch på EFN.se. Ja, Ingves lämnade som väntat räntan oförändrad. Och för en kommentar till det så se gärna vår intervju med Stefan Ingves på EFN.se. Vi koncentrerar oss på alla rapporter den här tunga rapportdagen. Vi tänkte börja med att titta på en liten bild som visar hur aktuellt läge är. Vi kan konstatera att börsen är ner ungefär 1% just nu. Det är givetvis Ericsson som tynger, som är ner 10%. Och tittar vi snabbt på den här listan så är det framförallt pilar neråt. Duni, lilla fina bolaget, är ner kraftigt. Även Nordnet ner kraftigt. Och de enda som går upp det är Husqvarna, Saab och Cloetta. Så stora rörelser som vanligt. Vi känner igen det från Q4. Det var väldigt tvära kast i samband med rapporterna. Erik Sprinchorn, hur skulle du vilja sammanfatta rapportperioden så här långt in? Väldigt blandad, skulle jag säga. Det är mycket prat om valuta. En del om lägre volymer på sina håll och underabsorption. Duni, till exempel. Mycket prat om påsk också. Kalendereffekter. Men märkbart nog inte då hos Cloetta. Vilket ju är påskbolaget framför andra, skulle man kunna tänka sig. Så det är väl kanske lite grann, om man ska vara Sherlock Holmes, the dog that did not bark. Att det kommer någonting sen då, i ett annat kvartal, antingen nästa eller om ett år, kring påskeffekter. P.O. Nilsson, vad är din kommentar? So far, kan du dra några slutsatser? Ja, jag tycker man kan konstatera att det känns inte som att konjunkturen har varit fullt lika dålig som man kanske trodde här under de sista månaderna förra året och även i början av det här året. Utan de bolag vi har sett som skulle kunna ha påverkats mycket, som visar sig snarare rätt motståndskraftiga, som ABB med flera, har ju snarast visat en positiv överraskning. Så att jag tolkar fortfarande att det ser faktiskt rätt okej ut för många av de här bolagen som är beroende, inte minst nu av Europa, som tickar upp. Ericsson, som sagt, är ner 10% ungefär just nu. Och det beror ju givetvis mycket på den svaga tillväxten. Det var ju svagt allting. Det var svag tillväxt och framförallt var det väldigt dåliga marginaler i Global Services. Hur ska man tolka det? Är det stora förändringar på gång i det bolaget nu? Någonting måste väl hända. Ja, rapporten var jättedålig, som du säger. Det är nästan som man skulle tro att vd var handbollsspelare. Vi kommer tillbaka till det. Skämt åsido. Det fanns egentligen ingenting som var upplyftande i rapporten, oavsett om det var Global Services eller om det var Network. Det var dålig efterfrågan, outlooken var dålig framöver. Det enda som händer är ju fortfarande att omstruktureringskostnaderna ökar. Och vi har sett en rad såna här program. Bolaget, man börjar tvivla på affärsidén. Ska de ens behålla Global Services, till exempel, i intakt? Och det kanske mest positiva av det här är väl att vi kanske får se någon förändring. Jag tror säkert att den nya vd:n på Industrivärden kanske sätter ner fötterna och börjar ställa lite krav och börjar titta på bolaget. Men ska man våga köpa den här aktien då? Om man tror på att det kommer ske stora förändringar? Jag skulle nog vilja vänta och se mer av det fakta innan jag kliver in. Det finns många andra bolag man kan äga. Man behöver inte ha Ericsson i portföljen. Ja, Erik, håller du med om analysen? Jag tycker generellt man, vad jag tar till mig är att man ska alltid titta mer på små bolag än stora bolag. Där finns det mycket bättre tillväxtmöjligheter. För det här är ju ett bolag som då är med i din handbollsportfölj. Och det här var ju inte då särskilt bra för handbollsportföljen. Vi kan väl ta upp en graf på hur fantastiskt fint den har gått. Men just idag så kanske det inte var någon bra dag. Du kan väl berätta vad den här innehåller? Ja, minnesgoda tittare kanske kommer ihåg att det är då Ericsson. Och det gemensamma för de här bolagen i portföljen är att alla vd:ar är gamla handbollsspelare på någon slags elitnivå. Så det är Ericsson, det är Pandox, det är Trelleborg, det är Thule, det är Vitrolife, det är Protector Försäkring i Norge och det är Starbreeze. Och som grafen visar då, så har under en tid som där index har stått still så har den nästan fördubblat den här portföljen. Det är givetvis bara på lite skoj där, men jag tror ändå det ligger någonting i att om man har lyckats bra i en sån ädel och fin sport som handboll så blir man också en duktig företagsledare. Och det kanske ärligt talat inte är Westbergs fel att Ericssons trubbel. De verkar ju faktiskt en väldigt jobbig miljö. Mm. Man skulle veta vad de andra ledningen håller på med för idrottare. På de andra bolagen? Nej, Ericsson. Om det är någon annan, om det finns någon ishockeykorrelation eller någonting, jag vet inte. Nej. Hur som helst, vi lämnar Ericsson. Tele2 kommer en rapport idag som var mottogs ganska svalt. Ni kommer ihåg att Telia kom igår och den var bra rapport. De höjde till med guidance lite grann. Det är lite av ditt case idag, Telia. Ja, jag tycker att rapporten var bra. Man visar ju precis med Eliza att verksamheterna i Sverige och Finland går bra. Tele2 visade sig lite motsatt. Jag tror det är mer företagsspecifikt.
Telia är en aktie som vi har undvikit under väldigt lång tid. Men det kan faktiskt vara så att Telia under kommande 12 månader har en mer intressant utveckling än vad den haft de 12 månader bakom oss. Och det här kommer att hända en hel del saker i bolaget. Det är inga nyheter, men det brukar oftast bli så när väl saker faller på plats att man börjar titta på hur värderingen egentligen är. Och vi kommer att se böter betalas ut, förmodligen. De är ganska duktiga på att döma ut de amerikanerna. Vi kommer att få se en exit ur Spanien. Vi kommer att få se också fortsatt och exit av de länderna i Eurasia som vi inte har sett idag. Och om man tittar sen upp på den restvärdering vi har kvar så hamnar man på en rabatt mot operatörer i Europa. Och skulle man då ta bort de här noterade bolagen som vi har också, Turkcell och Vimpelkom, så blir det en väldigt, väldigt låg värdering av då EBITDA-multiplarna som är kvar på den verksamhet de ska behålla. Och vad som förmodligen då kommer att ske är att vi kommer närmast det europeiska snittet och kanske till och med börja kliva uppåt med ELISA-multipel, som är ju då egentligen det närmaste kan man tycka i jämförelse framöver. Och då har vi en helt annan utveckling i Ericsson, eller för sig Telia. Och du kommer få en uppgång på 20-30-40% bara genom en normalisering. Och det låter då väldigt mycket för Telia. Som ja, men man glömmer gärna bort att de här värdena kommer. Och då blir det potentiellt möjligt att dela ut 10 kronor per aktie bara för att när man gjort de här exiten. Och då får du en helt annan multipel. Men just det där argumentet att rest-Telia som kommer vara kvar, alltså, eller core-Telia får man väl säga, som kommer vara kvar, att det är så mycket mer värt när man rensar för det här. Vad är det som gör att du tror att det kommer hända nu under året? Dels är det ju så att man har påbörjat den här resan. Jag tycker man visade att Nepal är klart. Spanien går man in i slutförhandlingar. De har ju också pekat ut köparen och man har ju till och med också indikerat vilket pris det rör sig om. Så att det kommer att ske. Och ledningen var ju faktiskt dessutom i sin senaste rapport igår ut och sa att man har goda förhoppningar och tror att det här kan vara avslutat innan det var till slut. Och sen brukar det vara så här när man får den här typen av böter spekuleras i. När de böterna väl kommer så brukar marknaden var ganska glad, nästan oavsett vad det är för belopp. Vi har sett det tidigare. Absolut. Ja, men det är osäkerheten, då är det borta. Då kan man koncentrera sig på ett bolag som är mer lättare att räkna på. Får en annan typ av riskpremie och som kan säkert också köpa som har sålt Telia för att man har då tyckt att det varit obehagligt att äga bolag som har varit verksamma i vissa länder kan komma tillbaka. Låg risk på nedsidan, men skaplig potential på uppsidan. Vi ska återgå till några av dagens rapporterande bolag och vi har bett gästerna att prata om några lite mer i detalj och de har valt varsin. Det ena är Saab och det andra är Husqvarna. Vi tänkte nästan säga att det var en favorit Husqvarna, men det kanske är det. Men Erik, du får berätta. Du gillar Saab i alla fall. Så ja, av de bolag, var det några stycken som vi äger i som har rapporterat idag? Jag tycker väl Saab var en kanske ingen glad överraskning, men en glad bekräftelse på att saker och ting går rätt väg. De behåller sina mål, sin målbild för rörelsemarginal på helåret och rörelsemarginalen i första kvartalet går ju åt rätt håll så att säga. Fantastiskt kassaflöde. Visserligen drivet av kundförskott då, så att man ska väl, om man ska vara riktigt sträng mot dem, rensa lite grann för det, men även trots det så är kassaflödet väldigt bra. Inte så mycket i rapporten, men det finns ju väldigt goda chanser till fler orders i det här bolaget också av ganska stor karaktär. Så att vi känner oss hemskt nöjda med dem. Men det är många som är aktieägare som är nöjda. Många som har varit här och pratat om Saab en längre tid. Att det är ett fantastiskt fint bolag och att aktien har gått bra. Men vågar man gå in på den här nivån på det? Det gör man säkert. Vi tycker att Saab är ett intressant bolag och man hittar jättemycket värde i bolaget. Samtidigt så ser vi andra bolag som vi tycker kanske har mer förutsägbarhet än Saab just nu på den här nivån. Så därför har vi då inte Saab i dagsläget i vår portfölj. Lite kort om Husqvarna då. Nej, det är ett bolag som kanske någon favorit är det inte riktigt just nu på de här nivåerna, men det är ett bolag som vi tycker har gjort väldigt mycket rätt. Det har tagit lång tid. Ytterligare tecken tycker jag på Fredrik Lundberg, en duktig huvudägare. Han har tålamod, han genomför program och det omstruktureringsprogram som han startade för rätt många år sedan nu har ju visat att marginalerna klättrat uppåt stadigt och tangerade ju 10-nivån lite drygt idag. När vi såg samtliga divisioner gå bättre än väntat, både på resultat och marginal. Så att ja, estimaten kommer att justeras upp något. Aktien har gått jättestarkt inför rapporten och orkar inte riktigt hålla uppe nu. Utan det började starkt och klev ner mot noll. Det tror jag delvis är som sagt, på grund av att den har gått väldigt starkt inför. Men det är en sektor som folk uppskattar och kommer att få en bra utveckling. Bra exponering mot konsumenter. Ja, dock inte helt billigt längre.
Det är väl därför vi håller oss lite grann ifrån den. Ja, jag förstår det. Nordnet kom också med en rapport idag och den aktien faller med, nu ska jag säga, efter ungefär 6-7%. Men det avskräcker inte dig, Erik. Du gillar den här typen av nischbanker eller fintech och du har faktiskt med en väldigt intressant tabell där vi jämför nischbankerna kallas för mot storbankerna. Vi kan titta på lite värderingsmultiplar. Och du får nästan om vi kan få upp det här har vi den. Ja, och Nordnet kanske inte är det bästa exemplet på den grupp jag pratar om, men nu ska vi se, nu har det blivit fel här. Det blir ofta. Det blir ofta. Ja, men, på det. Men för det intressanta är om man tittar på avkastning på totala kapitalet så är de nordiska storbankerna ligger ju ganska lågt där, 0,7. Just det, det ska stå 4 på nischbankerna. Och 4% på nischbankerna, vilket är en enorm skillnad, men 0,7% är ju då efter nästan inga kreditförluster. De är i princip noll, men så det är rätt säker men väldigt låg avkastning. Mm. Och det blåser man upp då med en leverage på 19 gånger och till och med 20 gånger efter de rapporter vi sett hittills för att nå en avkastning på eget kapital på 13%. Så låg risk här, hög risk i leverage och så får du något ganska mediokert egentligen. Men om man tar en grupp nischbanker så har de en mycket större buffert, alltså en större avkastning på totalt kapital. De har en kapacitet att ta lite kreditförluster. Det är det som brukar anföras mot de här, att de är riskfyllda, de monoliners och stora kreditförluster potentiellt. Men det är managerbart, datadrivna allihopa, mycket måttlig leverage och så når man en avkastning på eget kapital som är mycket högre. Och dessutom har man då chansen att växa, att öka sina marknadsandelar. Om man tittar på, jag vet inte om bilden kommer tillbaka, men storbankernas aggregerade eller snittvinsttillväxt i år i alla fall är ju negativ, ner 3%. Ja. Och det är en dramatisk förbättring hos nischbankerna, som är nästan 50% i år. Ja, stora skillnader individuellt mellan bolag. En del fördubblas, andra går upp 20-30%. Men det är ändå generellt väldigt bra vinsttillväxt i sektorn, drivet av marknadsandels. Men nu har du inte ens nämnt pricebook, för du får ju betala lite mer. Absolut. Du var lite inne på det. Så är det ju. Och det är kruxet. Om man ska bli... Vi har ju väldigt många investeringar i den här sektorn. Har varit med och varit cornerstone i flera av de nyintroduktioner som har skett. Och är så här strukturellt positiva. Men givetvis måste man i varje givet fall väga den här värderingen av det egna kapital mot de tillväxtförutsättningar som finns. Är det inte lite väl många bolag? Nu kommer ju resursholdingen också. Blir det inte lite opportunistiskt att alla det strömmar till? Vad är det som har gjort att just nu? Ja, men om vi tar den här gruppen av 8 nischbanker som har så eget kapital i dem är 18 miljarder. Eget kapital i storbankerna, nordiska storbanker, är 1018. Mm. Det märks inte. Nej. De kan fortsätta kasta kapital på den här marknaden och växa väldigt bra under ganska lång tid innan det ens märks. Mm. Så att säga. Hur är du lika håsad på det här? Ja, det är intressant att höra. Man blir entusiastisk av den anledningen. Jag är nog inte lika påläst som min kollega när det gäller just nischbankerna, ska jag erkänna. Och jag tycker att det ena behöver inte utesluta det andra heller. Jag tror att banksektorn är rätt okej att äga generellt sett här nu en period och cykliskt. Så att, ja, men jag håller med. Mm. Jag håller med. Ja, enkelt. Vet du vad? Vi har tvingat PO att nämna några aktier som han tror kommer överraska i Q1. Vi fick ett svar som vi kanske övertolkade lite lätt, men han ville ändå lägga fram några aktier som han vill ta in. Ni vet den här grafen som bolag som kan komma bra. Och du nämnde Bilia, JM och Loomis. Och Loomis hade vi faktiskt redan med. Och det här är de bolagen som får komma in i den här fina gruppen. Och om vi fokuserar lite grann på JM, och så kan vi ta fram den grafen som visar hur JM har gått mot de andra byggbolagen. Det här är en av våra populäraste grafer i Börsdörns. Mm. Den har varit med några gånger, men det är ju en enorm skillnad. Det är det. Och man kan... Är det kul att det vänder? Det är ju så här, när det gäller JM då, och Q1, den kommer väl klockan 2 idag, så att vi får ju snabbt svar på det här. Det är ju att om man tittar på den grafen så är det för några kvartal tillbaka i tiden det hände någonting. Mm. Och det var ju då att man blev väldigt besviken på marginalerna i Stockholm. Och trots då att ledningen gång på gång vid träffar analytikermöten sa att vi kommer ligga kvar på den här marginalnivån under ett lång tid. Det kommer inte bli annorlunda i Stockholm. Så fortsatt analytikerna har väldigt höga marginalförväntningar. Så nästa rapport, samma resa igen.
ledsamheter, nedrevideringar. Och nu borde analytikerna ha förstått att Stockholmsmarginalen ligger runt 17 och inte väsentligt högre. Och i och med att du har haft en sån stor nu då, diskrepans mellan JM, hur den har gått, och de andra byggbolagen, så bara att de levererar det idag, så tror jag att vi kommer få ett litet minskat gap mellan de andra byggbolagen och JM. Det är egentligen temat för... Okay. Det finns en enda liten nyhet som vi inte har nämnt som jag bara vill höra, Erik. Kambi fick en order av Mr Green. Hur bra är det här? Det är ju jättebra givetvis. Det är en bekräftelse på att Kambi har ett väldigt bra erbjudande. Mm. Och det är alltid skojigt när det händer precis när man ska hit. Och för Kambi är en av våra favoriter, så att säga. En av leverantörerna och inte operatören Mr Green. Exakt. Sånt som många andra. Hörrni, imorgon så kommer Christian Wobberill hit tillsammans med vår amerikanska favorit Kevin O'Dowd. Se oss gärna då. Tack.